Jag skrev den precis här, här bakom. Skriv den, jag kör den. Du kanske ska ha ett nytt beat för den här på att ta slut. Eller så loopar du den. Loopar den bara. Loopar den bara. Kom igen, in med Logic, snabbt. Ja, men det tar ju tid. Jag har suttit tyst här hela tiden och sen nu när det är min tur, du bara kastar mig sådär. Här kommer det. All right, yeah, lyssna. Yeah, yeah, ah. Ska jag vänta till beatet droppar eller ska jag kicka den nu eller? Kicka! One time, kicka, yeah, yeah. Jag tar plats med en ny jargong. Ny dröm, Luther King, fast en ny balkong. Blau, jag tar dig upp, du är nere som skivförsäljningen, ja. Nya mål, nytt år, nytt decennium. Som Hazaro, här i klicken som ni efterlyst. Massa djur, Noah Zark, titta nu vad skeppet styrs. Här ser ni nordafrikanernas svar på Pettersson. Fast lite passare när jag latchar i metropol. Mer än 13-årig game, är det du ametist? Rappar, producerar, boka manager och sann artist. Anarkist, om du följer John, börja om. Som muslimska kvinnor i duschen, jag avslutar. Stora fläter som det här är sista fredag. Jag snackar trä om min stam, den har många grenar, yeah. Jag är fet, du är sallad, rucola. Eller lite mer som chokladmjölk, pukova. Jag ger dem allt emellan Magden, Sös och Sagoland. Stila, vi vänder ut och in, upp och ner och sen bak och fram. Och jag ska ta på han som om jag vore laserman. Sveriges största gatuband, det kan vi nog notera. Inga texter kamoufleras, jag flexar som capoeira. Och festerna saboteras, in med resten på Nordea. Det räcker nu, dags att låsa ner skiten som Nordkorea. Låta ametist gå vidare, oplanerat. Fuck yeah! Yeah! Yeah!